På savannen finns många faror. Här ser vi en moder med sin unge. Nu har hon fått syn på en rivaliserande hona. Det är mycket viktigt att skydda sin avkomma mot farligheter. De backar sakta ifrån hotet och avlägsnar sig sedan. De verkar vara säkra för stunden. I bakgrunden ser vi dock att en hane vaknar till och kommer fram. Det här råkar vara en babianhane. En mycket aggressiv apsort som börjar uppvakta honan intensivt. Honan verkar avvaktande och vill ge sig av. Hanen ger sig inte. Har han fått syn på en potentiell partner gör han allt som krävs för att väcka hennes lust. Oj! Nu ser vi en ytterligare en hane som konkurrerar med honans gunst. Den mycket karaktäristiska parningsdansen, aggressiviteten. Den senare är en så kallad näsapa. Det ser man på det överdimensionerade huvudet. Nu försöker den ena hanen trycka bort den andra. Honan får då lite utrymme att ge sig av.